division med stora tal kan ibland se svårare ut än vad det egentligen är. Ibland så har man lite tur att man kan se vissa samband som gör att det blir enkelt. Till exempel om man tänker på att 7 och 49 hör ihop på något sätt. Vi vet att 7 gånger 7 är 49 och att 49 delat på 7 är 7. Då kan vi dra nytta av det eftersom det bara är två nollor här efter. 49 delat på 7 är 7 också på med de här två nollorna. Och varför vi kan dra på de här två nollorna, det är ju inget trolleri, utan det kan vi faktiskt kontrollräkna baklänges så vi ser att det stämmer. Eftersom 7 gånger 700 är 4900. Vi tar ett exempel till. Och då tar vi 81 000, ett ännu större tal. Och så delar vi det med 9. Då kan vi också se att här har vi ju sån tur att 81 finns ju i nians tabell. Vi vet att 81 delat på 9 är 9. Och på med de där tre nollorna så har vi svaret. Och vill vi kan vi kontrollräkna, för vi vet att 9 gånger 9000 borde då bli 81 000. Och det stämmer ju.